Hela tiden ska jag ta den här. Det står att det är en jag hörde med stad 748 här. Så musikrysk, så en, jag hörde att det ska vara en rysk folkmelodi här. Ska på. Jag har hört om en stad av molnen, ovan jordet ska dimhöjda länder. Jag har hört det solljusa stränder. Och en gång, tänk en gång när jag är där, halleluja, högt jag måste sjunga. Halleluja, jag går till den staden, om en stegen, trötta och tunga. Bäret uppåt hemåt ändå. Det är tre verser på den här då. Så text Stella Littell 1947. Psalm 748. Den stående rubriken är fin. Framtiden och hoppet, och står där himlen också som en rubrik på andra sidan bredvid också. Så att, ja, men den är väl en fin salm. Så att, ja, har du så bra allihopa, vad är de i? Hallå! Hej!